Okej, hej allihopa. Ni kanske får en större ljudet. För det är en lite rolig sak. Men ändå. Så detta blir väl mitt första videoklipp då. Och vi ska spela Gordabia. Jag tänkte. Så. Vi kan gå in här då. Så kör vi lite. Detta här då. Jag är inte så bra. Då går vi till den där som jag ska ha när jag filmar. Så den här är Sweet Pro. Så här ska vi vara när jag filmar. Jag ska bygga världen mycket som ni kommer se. Så ska jag göra världen bättre. Sen kanske jag har filmat. Och så. Jag är ju då Xmusket. Ja. Och så är det en värld. Jag ska se hur det ser ut. Japp, det är sånt här scam. Det kommer komma någon okänd dit. Varför vill han trada för? Kolla, han var inte så bra. Jag är ett noob. Nu går vi till en annan värld. Men ni må åtgjuta här. Det är ju han som äger världen då. Jag fattar ingenting. Selling Devils 2 Realox. År 198 Wheels. Okej. Okej, det vet jag inte vad det var. Jag ska gå till den. Logga in till sak. Hazen brand. Okej. Detta är ju ingen lång video. Jag kommer göra en del videos som ni kommer att se. Ja, den här blir väl inte längre. Men då säger vi hej då. Syns vi i nästa avsnitt då. Hej då allihopa.